tänkte jag göra en video om mina hjälpmedel. För ni är många, eller några stycken i alla fall, som undrat vad det här är. Ni är några som undrat vad det här är när ni har sett det. Och jag har ju hjälpmedel för att de ska hjälpa mig, för att det ska bli lättare för mig med vissa saker. Och idag så tänkte jag göra en video där jag berättar om dem och lite varför jag har dem. För att, alltså, hjälpmedel är ju en bra sak att ha, för att det hjälper ju till mycket. Och, alltså, jag kan bli arg på dem ibland, jag kan bli arg på den här, jag kan bli arg på mina timstock och sånt. Men det är ju ändå en sak som ska hjälpa mig, att det ska bli lättare. Och om vi börjar med den här tavlan, den sitter jag ovanför mitt skrivbord. Jag sitter på mitt skrivbord nu, jag brukar ha min dator här och sånt. Men det är liksom ett bra ställe att ha den, för då ser jag den hela tiden. Eller nästan, i alla fall när jag är på rummet. Och sen så har jag en ängel här med, alltså, magnet. Den gjorde jag till min farfar när jag var liten, men nu har jag den igen. Och den sitter jag här, för idag är det den gåsaran, det är alltså lördag idag. Och så ser jag här, men idag händer ingenting. Idag är det en lugn dag. Men imorgon, då flyttar jag den hit. Och då ser jag, ja, men imorgon, då ska jag bada. För att jag tränar friidrott imorgon. Så då badar jag ju efter friidrotten, eftersom att man ska bada eller duscha efter man har tränat. Jag har även YouTube, det är ju att jag ska lägga upp en video imorgon. Så att då ser jag ju här, ja, men detta ska jag göra imorgon. Och sen så har vi ju den grannarsmåndagen, så ser jag, ja, men det är ju det som händer. Så att här är liksom alla dagar. Och jag har bilder så att det ska bli lättare för mig att veta bara. Så jag tittar, ja, just det, det ska jag göra idag. Jag tycker inte om den dagen, den bruna dagen, för att då har jag städa, att jag ska städa rummet, och det är liksom inte jättekul. Så ibland önskar jag att jag inte hade haft det här då, för då är det så mycket lättare att bara, oj, jag glömde. En annan sak jag har är ju de här. Jag har 3 stycken, jag har de här och den här. Och den här lyser faktiskt röd nu, men det är för att vi har satt den, för att när den här tiden är slut, då får inte jag filma längre. Och det är en, alltså, det är så mycket lättare att hålla koll på tid och sånt när man har de här timstockarna. För då sätter vi ju den, och då så ser jag ju när plupparna försvinner. Och när det är typ 1-2 pluppar kvar, då vet jag, oj, nu så får jag snart inte göra det här, eller vad jag nu håller på med. Så de är faktiskt rätt bra, och alltså, istället för att man ska hålla koll på en klocka och så här. Och då så när den är slut, då piper den också. Så att jag tycker om de här, men jag kan hata dem ibland, för att jag tycker inte om att se, men nu är det snart slut, nu måste jag liksom avsluta. För att det kan vara jobbigt. Men det är lite lättare när man har de här, för då så ser man, men nu är det 2 prickar kvar, så nu måste jag liksom snart sluta. Jag har ju den här blå också. Den är ett sånt här skydd, för att de får inte bli blöta. Och jag använder ofta timstock när jag badar, för att då sätter vi den här, så vet jag ungefär hur länge jag får bada innan det är dags att tvätta håret och sånt. Så därför så har vi den korta, för att det är olika, alltså, vad ska man säga, det är olika siffror på dem. För att de är olika långa. Sen en annan sak som jag har som hjälpmedel, det är ju mina skenor. Och jag har gjort en video om mina fötter där jag också förklarar lite om varför jag har en sån här skena på foten. Och den hjälper mig väldigt mycket för att kunna gå så här, för att foten inte ska liksom vrida sig och hålla på. Men vill ni veta mer om mina fötter, så kan ni ju klicka in på den videon.
Jag kan länka den här uppe i hörnet, jag tror det är i detta hörnet här. Eller är det i det? Jag kommer aldrig ihåg vilket hörn. Ett annat hjälpmedel jag har, det är min padda. Och här i paddan så har vi alltså ett hjälpmedel med jobbet och så här. Där har vi en, alltså det heter Nikki Diary. Och där skriver de här på villan till dem på jobbet om det är liksom lite vad som hänt och sånt. Så de på jobbet vet om jag nu är ledsen någon dag, så kanske det står här i denna paddan varför jag är ledsen. Så att det är också ett hjälpmedel jag har. Och en annan sak jag också har, jag ska bara hitta den. Det är den här appen. Jag kan kanske klippa in hur appen ser ut. Men den, det är en app som vi har fått från Bibblan. Och det är inte alla som kan få den. Men jag har fått den eftersom jag tycker det är jättesvårt med att läsa och sånt. Så att jag kan låna böcker på den här appen. Och den då läser böckerna för mig. Jag föreställde mig att och jag kan även sällskap på mina alltså, klicka och alltså, jag kan hänga med i texten och läsa om jag nu vill, eller så bara lyssnar jag. Så det är också ett jättebra hjälpmedel som jag tycker jättemycket om. Alltså, jag tycker om böcker och ja, det är ett sätt för mig att kunna läsa Jocke och Jonas bok eller Therese Lindgrens bok och så här. För att då kan den läsa det för mig. Men Jocke och Jonna har jag faktiskt läst med en personal, så att den har jag läst. Men Therese Lindgrens bok, den har jag faktiskt lyssnat på i den appen. Sen en annan sak jag har, det är den här nyckelpigan. Och den använder jag när jag ska sova, för att nu syns det inte för nu är det för ljus, men den lyser när det är mörkt och så lyser den så att det blir stjärnor överallt och så blir det ändå lite ljust. Så att den tycker jag är jättebra och jag tycker verkligen alltså den är mysig, så att det är faktiskt ett bra hjälpmedel också. Alltså typ när det ska vara lite lugnt och så här. Så lyser den. En annan sak är min sån här. För att när man spelar kort så kan det vara väldigt svårt att hålla i kort. I alla fall när det är många. Och då har man den här som hjälper till. Och liksom man kan sätta korten här på. Så att jag tycker den är jättebra och det är liksom lättare för mig att se alla korten och istället för att man ska hålla typ kanske massa kort så sätter man den här på och då blir det så mycket lättare. Men ja, det var ungefär alla hjälpmedel jag har just nu. Och jag har på datorn med har jag lite hjälpmedel. Det är att alltså jag har ju en Mac och jag tycker de är bra för att den både läser och skriver för mig. Det har jag ju även på min telefon. Så jag kan ju prata med telefonen och den skriver. Eller så klickar jag på det jag vill att den ska läsa. Så det är jättebra. Men det är ungefär alla hjälpmedel. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon och att ni förstår lite mer om de olika hjälpmedlen jag har och lite varför jag har dem. Jag har försökt förklara så bra jag kan i alla fall. Men jag hoppas att ni tyckte om videon, så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om ni har något hjälpmedel eller vilket hjälpmedel ni tyckte var rätt smart att ha eller om ni skulle vilja ha något. Och dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!